Powermorgon med mig Erik. Och mig Frida. Yes, och vi ska ta och hjälpa Alexandra nu som har en lite besvärlig arbetskollega. Han vill gå på bio, han vill gå på date, han vill gå på... Ja, han skulle kunna... Allt möjligt. Ja, allt möjligt. Han verkar vara lite jobbig, Alexandra. Verkar inte förstå att du inte är intresserad. Nej, jag fattar inte överhuvudtaget. Nej. Så nu vill du mer eller mindre verkligen via oss markera att skicka han 10 röda rosor till dig nu. Då är det liksom så här, då kan, ja, då säger vi, då pratar vi med honom och bara säger, ah, okej, okay, det var sista. Ja, ah, sen, precis. Hon vill ta dina rosor. Punkt. Nu får du lägga ner. Ja. Mm. Du får hänga kvar lite tyst här i bakgrunden, Alexandra, så ska vi ta och ringa upp honom nu, tänker jag. Mm. Power Morgon presenterar Powers röda rosor med Erik Nyrlund. Hallå? Ja, hejsan. Erik heter jag och ringer från onlinerosor.se. Hejsan. Hejsan, sa du, om jag ringer och väcker dig så här. Men grejen är den att vi håller på att lansera oss själva just nu och erbjuder folk att skicka 10 röda rosor helt gratis till vem de vill. Se där, ja. Mm. Så min fråga till dig är att har du någon som du skulle vilja skicka 10 röda rosor till? Kostar ingenting, kostar absolut ingenting. Ja, men ja, det har man väl. Mm-hmm. Vem då? Dem till Nelly. Nelly, och vem är Nelly då? Ja, en jävligt trevlig tjej jag börjat träffa. Okej, okay, ni dejtar lite grann, förstår jag. Ja. Ja, trevligt, trevligt. Då ska vi ta och... vi ska säga så här att du är med... Du är med i Powermorgon på Power It Radio här. Erik och Frida som ringer och vi har... vi har Alexandra med oss, din arbetskollega. Alltså jag är lite stum. Alltså hur kan du hålla på med och tjata på mig i 6 månader på att gå på dejt, du ska gå på bröllop, massa olika saker. Och nu plötsligt så ska du skicka blommor till en tjej som heter Nelly. Alltså vadå, vi betyder ingenting helt plötsligt. Eller du bara bytte intresse, eller? Alexandra, blir du svartsjuk här nu? Eller vad håller du på med? Nej, men han kan inte investera sin tid och intresse i mig i 6 månader för att sen helt plötsligt ta en tjej som heter Nelly. Men vänta, jag hänger inte med. Var det inte riktigt lite det här du ville att han skulle gå vidare, ja, liksom? Nej. Nej, alltså jag vet inte fan alltså. Hallå? Det låg hon på. Låg hon på? Ja, Damien, du är kvar. Jag är här. Ja. Du, alltså så här, nu måste jag förklara lite här. Enligt Alexandra här nu då, din arbetskollega, så har du liksom varit väldigt på henne ett länge tag med att så här, du vill gå på dejt, du vill gå och käka middag, promenader, bio och så vidare. Ja. Och hon bara, jag vill verkligen markera att så här, nej, och vill hon ta hjälp av oss. Men nu har ju du gått vidare och träffat någon annan. Ja. Så då borde ju hon vara nej, tänker vi då. För att hon inte var intresserad. Ja, du byter du blad helt enkelt. Ja. Byter bok. Ja. Men du, det är ju skönt. Då är det ju skönt. Du, vill du skicka, men då skickar vi rosorna till Nelly då. Vad härligt. Ja, tack. Ja. Du, vi tackar så mycket. Ja, och tack. Hoppas du får en trevlig dag. Bra. Ja, hej.